Men ändå som med den där klassiska folkhälsbilden så har vi ändå tagit Sverige framåt under den här tiden. Vi har gjort ganska breda reformer på och som de borgerliga monterade ner under de 8 år som vi har börjat steg för steg att förändra det här. Och vi investerar återigen i välfärden. Glöm inte bort att under 8 år så sänkte man skatten med 140 miljarder och monterade ner välfärden. Vi har gjort det omvända. Vi monterar upp. Och det här är också navet och kittet som håller ihop samhället, att det fungerar bättre när man bryr sig om varandra faktiskt. Det är den svenska modellen. Vi har sagt nu 10 miljarder i välfärden som investerat i välfärden. Till fler händer i omsorgen, till fler lärare i skolan, till fler inom åldringsvården eller sjukvården. Det där är inte saker som vi i Stockholm ska besluta hur de 10 miljarderna ska användas, utan det är de kvinnor och män som styr ut i kommunerna och i landstingen som beslutar hur just de där välfärdsmiljarderna passar in i Sundsvall eller vart det nu är man är verksam. Och det här är också en viktigt sätt att inte säga det här och det här ska ni göra, ni får ni pengarna. Och jag tror också det här att man får det kan besluta det mer lokalt, regionalt, det gör också att man får betydligt mer ut för pengarna och också att kommunmedborgarna kommer att uppleva att det här är rätt. Och det är lite grann också grundbulten i den svenska modellen. Och att man också sen kan se positiva resultat. Och vi ser några saker. Arbetslösheten sjunker. Vi har den lägsta ungdomsarbetslösheten på 13 år. Kommer ni ihåg vad borgarna sa? Om ni tar och förstör den där sänkta arbetsgivaravgiften för ungdomar så blir det katastrof. Det kommer att bli så mycket arbetslösa. Och så har vi den lägsta arbetslösheten på 13 år. Påminn dem om det här när ni träffar dem och när de pratar om det. Man använde, jag tror det är 15-16 miljarder varje år till det här projektet. Tänk vad mycket välfärd det hade kunnat ge. Att man gjorde på det sättet istället. Vi ökar bostadsbyggandet. Det byggs mer än på decennier. Till och med byggs det nu mer än 100 miljonprogrammet i Sverige. Och det beror på givetvis att det finns kommuner som vill bygga. Och jag vet att jag har varit sett här och lyssnat lite grann med era kommunföreträdare. Ni bygger också så det knakar. Det är jättebra. Jag tycker att det där ska ni vara stolta över. Ni bygger faktiskt och tar ansvar för bostadssituationen i era kommun. Det där görs inte i alla kommuner runt om i landet, ska ni veta. Det finns sådana som, jag höll nästan på svär och skiter fullständigt i det. Och det brukar ha en stämpel där det står M inom parentes. Så är det faktiskt. De här 140 miljarderna har fått konsekvenser i hela samhället. Det har ju fått konsekvenser på utbildningsområdet där du har sämre skolresultat, mindre lärare i skolan. Du har inte haft någon arbetsmarknadspolitik där företagen har skrikit efter utbildad arbetskraft och arbetsmiljön har inte utbildat folk till det. Det har fått ut konsekvenser på äldreomsorg, cancervården. Det har fått konsekvenser i hela samhället. Men högerns retorik, och ni som har varit med länge, högerns retorik, det har ju varit i 100 år. Svaret på alla samhällsfrågor är ju skattesänkning. Om tåget inte går i tid så sänker vi skatten så börjar det gå fortare. Om folk är arbetslösa så sänker vi skatten så får de arbete. Om folk är sjuka så sänker vi skatten och så vidare. Och så när bandet har kommit till slut så trycker de på knappen rewind. Och så börjar det igen med någonting, skattesänkningar. Det här är ju deras politik. Det är den skillnaden mellan oss. Vi har faktiskt höjt skatten. Magdalena Andersson i sina bilder har höjt skatten, men vi har inte höjt för de som har sämst ställt. Vi har höjt skatten för de som har det lite bättre, som har tjänar 50 000 och mer. Och det kanske måste göras ännu mer på det området. Men en följdfråga till det du säger då, Bo, att vad de säger, de skriver att en sjuksköterska har fått 2 000 högre lön vad genom jobbskatteavdraget. Men talar man om då att det här kan påverka hennes pension sen när hon ska gå i pension vid 65 och så? Det säger ni inte, va? Vad det andra som du pratar om, det är en del, va? Som är medveten om. Men själva att hon sänker skatten för löntagarna,
det är något helt annat. Och det får vi i plånboken för utökad konsumtion. Det andra drabbar i samhället oss allihopa. Det är korrekt som du säger. Skola, sjukvård, äldreomsorg och allting annat. Va? Det är en sak. Men det är inte hela kakan. Att vi får skattesänkning genom att de sänker inkomstskatten på det sättet som de gör. Och utan att tala om vad innebär för konsekvenser för de som är 20 år idag och ska jobba till som är 65. Vad får de för pension då? Men det är klart att säkerhetsskatten får ju konsekvenser. Och nu har vi talat om att det finns konsekvenser av det under hela deras regeringstid. Så men varför gör man inte det då? Vi har ju pekat på de konsekvenserna. Nej, inte den konsekvensen. Den har jag inte hört från någon. Men det tror jag att vi får fortsätta folkbilda. Nu har Sofia en fråga. Och sen Ulf. Ja, nej, men jag funderar ganska mycket i vardag på det här problemet med att det liksom aldrig finns så mycket pengar i glesbygdskommunerna. Det är ju det absolut största problemet, tycker jag, utifrån att ha bott på glesbygd i den största delen av mitt liv. Jag är inte nu, men... och då finns det ju olika varianter. Du sa ju att bland annat att man tittar på kommunala utjämningssystemet nu, och det är lite intresserad av att veta mer om. Men i Norge till exempel jobbar man ju med andra modeller som många liksom nu börjar lyfta som någon slags föregångsland kring landsbygdspolitiken. Till exempel det här med att man ger återbäring till kommuner som producerar vattenkraft för att de ska liksom få tillbaka på nyttjandet av naturresurser och så vidare. Där då landsbygdskommunerna mår mycket bättre, för att det är ju i landsbygden som vattenkraften produceras. Det här är en sån fråga som jag till exempel har motionerat om och fått igenom på SSUs kongress och så vidare. Så det är ju liksom lite hjärtefrågor för mig, hur man kan jobba med att fördela ekonomiska resurser ut i landet även på andra sätt än genom kommunala utjämningssystemet. Så de två frågorna har jag. Kommenterar där att det finns ju tid till annan som kommer just från vattenkraftskommunerna, men vi behöver få mer återföring. Ibland kommer det från gruvkommunerna, vi har gruvor, vi måste ha mer återföring. Vi har inte valt den modellen i Sverige, utan vi har valt en modell där alla kommuner får del av det här. Och därför att det är långt ifrån alla kommuner i Sverige som har vattenkraft. Långt, långt ifrån. Och det är långt, långt ifrån alla kommuner i Sverige som har en gruva. Och skulle man välja den modellen, så då kommer vi att få problem i de kommuner som har varken vattenkraft eller gruva. Och därför har vi haft det här kommunala utjämningssystemet som är solidariskt, som ser till att alla kommuner i Sverige ska ha en någorlunda rimlig förutsättning att skapa, ha en jämställd välfärd. Det är den svenska modellen. Sen finns det ju givetvis i det systemet vissa problem. Det är därför vi satt på Håkan Söderman och tittade på det. Därför att ungefär 30 kommuner i Sverige är varje år knappt. De får inte näsan över vatten. Utan det är så illa. Och det är många gånger de är landsbygds små kommuner som är i skicken. Så det håller man på att titta. Sen har vi tillsatt också någonting som aldrig gjort förut i Sverige. Vi har tillsatt en parlamentarisk landsbygdskommitté som ska ta fram en sammanhållen politik för svensk landsbygd. Där alla partier är med. Och vi har inte haft någon sammanhållen landsbygdspolitik i Sverige. Det har varit spridda skuror här och där. Samma har varit med regionalpolitiken. De jobbar och tittar också en hel del på den norska modellen. Och jag vet en del av de diskuterar. Nu kommer de att lägga sitt slutbetänkande i januari. Jag tror att det här kommer att bli mycket diskussion. Men också att vi faktiskt för en gång skulle ta ett rejält steg och förändra situationen. Det är ett land. Vi kan inte ha ett land där det slits isär. Vi måste ha ett land där vi håller ihop. Det här är jätteviktigt. Elias. Hejsa. Ja. Jag tänkte fråga om bostäder. Det är bostad i Sverige. Det första stora problemet efter 2015. Vi har, vet ni, det stora uppmaningar i Sverige. Kommer mycket flyktingar i Sverige. Och så många har fått uppehållstillstånd som finns ingen bostäder. Hela i Sverige. Jag pratar mot Sundsvall. Och jag är väldigt bekymmer om stora uppmanar. Finns ingen räckelägenhet i Sundsvall och Timrå. Och då många står kå så länge, 2 år, 3 år, 4 år. Och vad har ni gjort? Vad har ni lösa för bostäder i Västernorrland kan man säga? Och Timrå kommer mer och mer flyktingar.
och det kanske blir kaos i systemet och det företaget. Jag pratar med företagen, det finns inte någon bostäder i Timrå. Och det jag själv besökte var min mamma 4 månader. Jag sätter på Blocket och sitter på Facebook, jag har visat det. Då många förlorar mig. Då kommer och bara visa det. Jag har uthyrat för 3 månader, 4 månader. Det är inte i Sverige just det blir så rätt. Det är inte rättvisat. Det är efter 2015. Då många ska förlora människor eller någon ska. Det är jättemycket att uppmana det faktiskt efter 2015. Vad har ni låsa för framtiden? Det är mycket kaos i systemet. Mycket bra fråga. Tack. Ja, den är viktig den här frågan. Och det som hände, jag måste ändå säga det som hände under borgarregeringen, det var att bostadsproduktionen i Sverige sjönk så här som det steg. Det var 20-30 000 bostäder per år som producerades. Inne i stad efter stad så drev man också den här omvandlingen av hyres, allmännyttan skulle göra till bostadsrätt, vilket gör att människor med vanlig inkomst hade svårt. Vilket är ännu svårare att komma in på bostadsmarknaden. Det är vad vi har gjort. Det är att vi har stimulerat bostadsproduktion. Vad är det Annika? 4,7 miljarder vi har gått in. Eller 5,2, jag kommer inte ihåg det så mycket siffror i huvudet. Men alltså det är enorma belopp där vi går in och kommuner kan söka pengar för att få igång bostadsproduktion. Jag tror Sundsvall har fått också. Och det här händer just nu att vi har mer bostadsproduktion än någonsin tidigare. Till och med mer än under miljonprogrammet. Så att vi säger att vi ska ha 700 000 nya bostäder på 10 år, 70 000 minst per år. Alltså det är en total omvändning. Men det tar lite tid innan alla bostäder är klara. Men det byggs som fasen i Sverige nu och kranar runt om i stad efter stad. Däremot har vi inte riktigt fått det på landsbygden. Men det händer nu mycket.